Ja, jag sitter här med Janna Holsanova som är docent i kognitionsvetenskap. Och du har forskat om hur nya texten eller nya språket eller vad man ska kalla det för fungerar på webb. Och du utgår från språkvetenskapligt men också kognitionsvetenskapligt. Alltså hur hjärnan fungerar i förhållande till språket. Kan du berätta lite om det? Ja, det läsare möter idag, det är ju väldigt komplexa texter kan man säga. Det är inte bara språket utan texter är multimodala, det vill säga de består av språk och kombination av bilder, grafer, tabeller, olika grafiska arrangemang som samspelar med texten. Och på webben så hittar vi dessutom filmsnuttar, audiofiler, olika slags animationer som läsaren då ska koppla ihop med språket. Och det är inte alltid lätt att orientera sig, navigera i de här komplexa texterna. Och uppgiften är då att dels hitta information, koppla ihop information från olika källor, skapa mening av det. Och det krävs alltså rätt mycket av läsarna. Ser en kvalitativ skillnad, en helt vitt skild ifrån att läsa en roman till exempel eller en faktatext som går liksom från första sidan till 200 sidor och det här? Ja, alltså nya komplexa texter som vi möter idag är ju icke-sekventiella. Det vill säga, det finns ingen förutbestämd stabil läsordning i dem. Som i till exempel roman. Medans till exempel i nättidningar så har vi att göra med icke-sekventiella texter. Där det finns många möjliga läsvägar. Och det är upp till läsaren att enligt sina intressen och enligt sina preferenser och enligt sina förkunskaper välja väg, välja ingångspunkt, välja vägar. Och läsaren måste göra det, måste vara aktiv och interagera med de här texterna och skapa sin egen text. Ja, just det. Det är ganska komplicerat läsande alltså. Ja, alltså vi har i massmedier och särskilt på nätet mycket rikare grafisk miljö än vi har i en roman. Så det blir mer komplicerat. Men jag menar att det inte bara handlar om nytt läsande i nya medier utan det är vi skapar också nya texter, nya typer av texter. Det är textproduktionen som är också ny eftersom den utnyttjar alla möjliga semiotiska resurser. Mm. Så det är inte bara nya medier. Visst är komplexiteten mycket större där. Så det kräver alltså av den som producerar att kunna alla de här olika bitarna. Man kan inte säga att så här ska man skriva, så här ska man fotografera, så här ska man göra. Utan det är en kombination som biter i varandra, eller? Ja, det krävs många kompetenser av de som producerar texterna. Och det fanns en del myter kring hur läsaren egentligen tar sig an texterna, interagerar med texterna. Producenterna tänker ju på någon hypotetisk läsare, men det vi undersöker med våra exakta metoder är ju empirisk läsare, en faktisk läsare, hur hon eller han samspelar med de här texterna. Och man måste ju tänka på dels hur man formulerar texten naturligtvis, den språkliga texten, men också hur texten samspelar med bilderna. För det är en fördel, har forskningen visat, om bild och språk samspelar innehållsligt. Och om de dessutom byggs upp retoriskt så att de bildar en funktionell enhet, någon slags läsa-orienterat modul. Där man säger till läsaren indirekt, alltså det här hänger innehållsligt ihop, läs ihop detta. Man suggererar den innehållsliga kopplingen. Och då uppnår man att läsaren förstår det bättre, har bättre behållning och också stannar längre vid de här texterna. Mm. Är skillnad då på att få mottagaren på en webbsida till exempel att stanna kvar efter första sekunderna och sen, för det är ju, dels så kan man ju ha lättviktigt material naturligtvis som man kan hoppa i och det tycks lättare, men sen behöver man ju också det djupare materialet som man tränger in, för webben håller ju på att ta över lite av fackböckernas version också, så att det måste ju vara olika typer av texter.
Ja visst måste det vara det. Man har ju alltid sagt att man ska skriva kort för webben. Man ska göra sin text överskådlig, skanningsbar som man säger, så att läsaren kan snabbt ta till sig informationen. Och det gäller fortfarande. Men jag skulle vilja tillägga att det är en fördel om man kan kombinera det här med, alltså ge läsaren möjlighet till djupläsning också. För det vi har kommit fram till i våra studier av till exempel nätläsning var ju att visserligen skannar man mycket och i jakt på intressanta ingångspunkter och läser mycket mindre. Men när man kommer över tröskeln, kommer från skanningen till läsningen, upptäcker någonting intressant, klickar och börjar läsa, då läser man på djupet. Och 90% av läsare läste på djupet och fördjupade sig i artikelinnehållet. Det vill säga man läser få artiklar, men man läser dem på djupet. Och det säger någonting till hur vi ska tänka, nämligen att kombinera kanske korta multimodala moduler bestående av kanske rubrik och bild och ingress som är klickbara. Mm. Som å ena sidan ger den stressade läsaren möjlighet att ta till sig innehållet på, ja, lite ytligare sätt kanske. Mm. Inte så intensivt, men som för den mera nyfikna, mindre stressade läsaren ger möjlighet att komma fram till en längre version av artikeln, och den här läsaren kan då ta till sig hela historien. Mm. Och det kan vara länkat till en lång artikeltext eller till en videoklipp. Det spelar ingen roll vilken modalitet vi väljer, men det finns alltså den här möjligheten då till olika lässet, olika läsintensitet för olika typer av läsare. Både till djupläsning och till lite, ja, snabbare läsning kan man, ja, säga. Det är så vi bygger upp den här sidan, att vi har mycket film. Vi börjar med film, och istället för att säga att vi ska skriva någonting som är enkelt, så är det börja med att presentera det som en intervju som den här, och sen kanske en artikel om det med en presentation av artikeln däremellan, så att man liksom kan gå djupare och djupare. Är det då en tanke som håller? Ja visst, för då lockar man läsaren att stanna längre på de här sidorna och presentera lite på ett mer varierat sätt i informationen. Och det är också viktigt att tänka på när vi vill locka läsaren. Läsare brukar vara väldigt måna om att kolla hur länken ser ut innan man fördjupar sig i artikeln. Och då måste man tänka på länken är ju en viktig ingångspunkt. Den ska alltså väcka intresse, vara tillräckligt lockande. Men samtidigt ska den inte vara hur lockande som helst, utan den ska vara trovärdig också. För läsaren måste kunna förlita sig på vilken information gömmer sig bakom den här länken. Hon måste tro på den. Alltså den får inte vara missvisande.